Hallå, hallå där ute. Whiskyälskare och... alla som vill veta allt om japansk whisky. Ja, idag blir det japanskt. Det är en liten återblick. Ja, alltså jag tycker vi hamnade lite då och då i japanska händer. Ja. Om du säger så. Ja, det är lite kul. Ja. Men nu är vi här igen. Ålderstigna rackar också. Ja, herregud. Vi hade ju, var det 4 avsnitt med japsare? Eller var det 5? Ja, något sånt. Och nu gör vi en liten återblick till... Nikka, precis. Jag höll på att säga Yuichi, det är ju Yuichi också. Men en liten återblick till Nikka. Med 2 blended malts. Taketsuru 17 och 21 år. Det är gamla rackare. Det här är gamla rackare. Ja, jag är lite impad att de överhuvudtaget hittar sig till Sverige faktiskt. Ja, men det är ofta när det gäller Sverige där. Att det hittar hit whisky som man... i lilla Sverige, som man kanske inte tror ska göra det. Men vi är ju ett fiskefolk. Och det... Sverige är ganska prioriterat när det gäller single malt. För jag tror att vi dricker mer single malt per capita här än genomsnittet i världen. Så är det säkert. Och sen symposien gör det bra. Ja, det är ju symposien som har de kämpar med näbbar och klor för att få hit de här flaskorna. Ja, de gör det fantastiskt bra. Jag menar, det är inte bara de här japsarna. Det är ju Springbank också. Ja, det är fantastiskt whisky. Ja. Nu är det Paul John också med sitt... ja, det ska bli kul att se. Ja, så att, nej, symposien. Kanon. Ska vi ha lite info om de här då? Jo, den är 17-åringen. 17-åringen. Det här finns ju tyvärr inte kvar på bolaget, jag är ganska övertygad om. För det lanserades den 22 november 1995 för den där. Och det kom 150 flaskor till Sverige. Ja, finns det kvar någonting om det? Det blir jag förvånad. Ja, jag också. Och det är, ja, det är en blandning av Miyageko och Yuichi. Och det är Nyek, Bourbon och Refill. Ska det vara blandning i. Och sen har vi 21an. Ja. Den gick på 3799 kronor. Ja, det är inga billiga whisky som den här. 3800 kronor. Ja, nej, det är verkligen inga billiga. Och det är också en blandning av Miyageko och Yuichi, såklart. Mm. Och Nyek. Ja, New American Oak Cask. Ja, det måste vara Nyek. Bourbon och Refill. 46 flaskor kom det till Sverige då. 46, ja. Nej, de finns ju. Jag har svårt att tro. Men ändå, det är kul att de kommer och man har chansen att köpa fantastisk whisky. Jag kan bara nämna att den 22 november så kom det 3 flaskor av Taketsuru 25 också. Oj. Och den gick enkomt på 12480 kronor. Mm. Och det är 3 flaskor. Ja, det är väl samlare som har köpt upp det här. Ja, det är klart det. Ska vi se vad vi tycker? Ja, vem var Taketsuru då? Ja, det kan du nämna, för det där kan ju du. Nej, kan och kan. Men Taketsuru, det är ju mannen som ligger bakom skapade Nikka. Fast först skapade han... Åt Santori. Ja, Santori först. Ja, han blev ju... Det var ju Santori han skulle ta whisky, destilleringskonsten för whisky till whiskytillverkning till Skottland. Nej, till Japan. Ja, fast han åkte till Skottland på den. Ja, alltså. Precis. Och det var ju där som han bland annat var på olika destillerier. Jag kommer ihåg, han var på Longmorn och Hazelburn. Jajamän, helt rätt. Och så var det ett tredje, men det kommer jag inte ihåg vilket det var. Ja, men det var de två han var mest i alla fall och studerade. Mm. Så att... nej, en fantastisk man. Det finns mycket att berätta om honom och hans kärleksliv tillsammans med Rita. Mm. Hans fru. Som var skotte, som han tog med sig hem till Japan. Han tog med sig henne och gifte sig emot bägge föräldrar. Mm. Bägge familjernas. Ingen ville att det skulle bli så. Men de var så kära. Så att, och, nej, fantastisk story. Men nu ska vi prova en hyllning till honom då. Ja. Taketsuru. Pure malt. 17 år. Vi börjar med 17-åringen. Yes. Ja, det är underbart. Ja, det är som vanligt med Nikka. Jag vet inte. Det är någonting. 43%. Mm. Det är så inbjudande på något sätt. Det är så mycket kola. Den här smöriga känslan. Som gör att alla människor tycker att det luktar gott. De hittar någonting. Det spelar ingen roll om du är whiskyälskare eller inte. Och så doftar du på en sån här. Så blir det ju att... ja, det här luktar bra, säger jag. Ja.
Ofta nickar kan jag hälla upp åt någon som inte har, som inte säger att jag tycker inte om whisky. För då har de druckit whisky som billigt på bolaget, ja. Liksom, och som pappa och farfar alltid drack vad tog sig och, ja. Och så röst de till och alltså, ja. Det var bara hälla i sig. Men så häller jag upp en nicka. Ja, det är någonting annat. Ja, då säger jag, men vad här doftar gott? Är det whisky det här? Ja. Så att de hittar ju någon sorts ton där som går hem hos alla människor. Det är så välbalanserat, ja, så inbjudande. Ja. Det finns inga fel dofter eller smaker. Nej, nej, nej. Det är bara klass. Balanserat och vackert. Den är blommig. Den är... Finns en antydan till rök i bakgrunden? Det gör absolut. Och det är Yoshi-delen, ja, då. Ja, som... absolut. Ja, det är... och det är en behaglig röklig ton. Ja. Den är liksom... Finns bara som en antydan i bakgrunden. Ja. Nej, det är... smörigt, blommigt, gräsigt. Mm. Lite äpplen och päron finns det där. Mm, och lite tropiska toner också. Ja. Och då menar jag inte syltiga bär, utan lite mer mango, lite mer så här papaya, ja. Lite färska exotiska frukter. Det finns även lite kaffe och choklad där i mixen också, tycker jag. Absolut. Ja, det är helt otroligt. Ja, fantastiskt. Ser du hur smakar de? Det är löjligt gott. Ja, det är... det finns en ekhet där. Det märks att det är 17-åring. Ja, det gör det. Helt klart. Den är liksom den sträv. Mycket eftersmaken och den blir torr på slutet. Ja, den är väldigt sträv på slutet. Men den är fantastiskt god. Ja. Vad ska jag säga? Det är, man blir liksom... ja, det är liksom... det är ingenting som förvånar, utan det bara är bra. Liksom. Det är... ja, man kan säga, jaha, det är nicka. Mm, det är bra, det är gott, det är perfekt. Ja, ja, men den är intressant. Det är... 2000 spänn för en 17-årig japansk blended malt. Ja. Det ska bli kul igen. Kan du förklara varför vi säger blended malt? Ja, det är en blandning av två singelmalter. Från två olika destillerier. Ja, från två olika destillerier. En blended malt kan ju vara från jättemånga olika destillerier. Precis. Det var 17. Snackar vi i 21 här då. Också 43%. Ja. För en blended whisky, det är ju en blandning av grain och malt. Och single malt, ja. Och det här är ju bara single malt som man blandar. Ja, men från två olika destillerier. Ja. Och då blir det en blended malt. Precis. Så Nicka from the Barrel, det är ju en blended whisky. För då är det ju, då är det ju grain whisky med i mixen också. Absolut. Den här är djupare. Den här är... den här är mer... jordigare. Lite mer jordkälla, lite tyngre. Dofttoner. Den andra var lite mer sprudlande. Den här är lite dovare i sin ton. I 4 år till. Ja, men ändå. Den är annorlunda. Jag tycker jag luktar mer sherry. Mer, mer kanske sherrytoner. Jag tyckte inte att det stod sherryfat med mig. Ja, det vet man ju inte. Nej. Det stod ju bara refill, så kan jag bara refill sherry. Mm, men det är lite mer... lagerhus. Toner. Mm. I den här. Kanske lite mer... lite mer ek... nästan lite parfymigare, tycker jag. Ja, men då är det då parfym i så fall. För att den är... ja, den är intressant. Den här tycker jag... det här betydligt med pondus i tonerna. Den är dovare. Och betydligt mer ekig. Den är riktigt sträv. Oh. Men den är jäkligt god. Här är det snustort eftersmak. Ja. Ja, den här är otroligt mycket ekigare. Alltså. Det är mer pondus i den. Det är mer tryck. Liksom. Ja, det är det. Den här skulle jag vilja ha i 46-48%. Den är 43 nu. Men det hade varit väldigt intressant att få upp den till 46-48 någonstans. Ja. För då tror jag att alkoholen hade gjort... då hade den varit en mäktig whisky, alltså, med lite högre alkoholhalt. Nu känns den lite nedvattnad, men den är väldigt bra.
Det är löjligt gott. Ja, det är löjligt gott, absolut. Det är inte det jag menar. Det är fantastiskt. Men jag tycker att jag skulle vilja ha bettet. Ja, jag förstår precis vad jag menar. Kraftigare. Men det ska jag vilja ha bägge. Ja, oh, det här är riktigt bra alltså. Ja, det är två fantastiskt bra whisky. Det kan jag ju säga. De är sjukt bra, bägge två. Ja. Jag föredrar kättan ändå på grund av den tyngre tonen. Den är ekigare, den är murrigare, den blir tyngre, den blir... Ja, redan i doften så känns det som att det är mer indränkt ek. Det gör det absolut. Men jag vet inte, jag tror jag faktiskt förra 17 nu. Mm. Helt okej. Därför att den är lite mer livfull. Ja, absolut. Den är mycket livfullare. Mm. Den här är liksom mer bara... Den morrar. Den mullrar eken. Ja. Men den här, har du kvitter och fågelsång också. Ja. Jag köper din förklaring, men ja, jag går på 17. Mm. Jag förra 17. Mm. Men, alltid överens. Men de är ju... Alltså det är ju löjligt gott. Det finns inget annat att säga. Nej, det är klass. Wunderbar. Ja. Jag undrar om vi får prova något sådär någon fler gånger. Ja. Vi får se. Vi får se. Hög klass. Hög klass. Och även hög prisnivå också måste vi tillägga. Ja, 2000 för 17-åring är ganska mycket pengar. Ja, det är det absolut. Mycket pengar. Och 3,8 för en... 21-åring, absolut. Det är väldigt mycket pengar. Det är otroligt mycket pengar. Men som sagt, att överhuvudtaget det trillar över några flaskor från Japan och det här hit till oss är, ja, är helt otroligt. Fantastiskt. Ja. Ja, vad ska vi säga? Mästerligt bra. Årets första avsnitt. Ja, av det är ett bra början. Ja. Nu kan det bara gå uppåt. Nej. Ja, ja precis. Ja, det blir intressant. Ja. Adjö för den här gången. See you.